Men alltså det jag inte förstår är det är den... Jävlar, vad fan var det där för någonting? Shit, det måste vara DJ Snöstorm som har varit i farten igen. Jävlar, ja men det där lät ju som en riktig dänga. Men var fan var vi någonstans? Just det, offerkofta.